Hej Anna! Hur är dina klasser idag? Hej Erik! De är ganska lugna hittills. Det låter bra. Mina elever var väldigt trötta i morse. Ja, måndagsmorgnar är alltid tunga för dem. Speciellt efter fotbollsmatcher i helgen, tror jag. Precis. Många av mina elever spelar i IFK Göteborg. Verkligen. Det är imponerande. Har du märkt att de är trötta på lektionerna? Ja, särskilt efter stora matcher. Jag förstår. Mina 7-or kämpar med multiplikationstabellen nu. Det är inte lätt. Har de några favoritövningar? De gillar spel och små tävlingar mest. Bra idé. Jag använder också Kahoot ibland. Kahoot är populärt här på skolan. Hur går det med din nya klass, 8B? Ja, det går ganska bra. Många är väldigt nyfikna. Vad gillar de mest i matte just nu? De tycker om geometri och att rita figurer. Mina elever älskar också att använda färgpennor. Färgläggning hjälper dem att förstå bättre, tror jag. Har du testat att arbeta i små grupper? Ja, de samarbetar bra då. Pratar mycket. Jag märker att elever lär sig mer tillsammans oftast. Det är sant. Svensk skola fokuserar mycket på grupparbete. Ja, och fika efter skolan är också viktigt, eller hur? Självklart. Fika är nästan heligt här i Sverige. Mina elever pratar alltid om kanelbullar. Kanelbullens dag är en stor dag här. Det stämmer. Gillar du också kanelbullar? Ja, absolut. Jag bakar ibland med mina barn. Så mysigt! Har du några speciella recept? Jag använder mormors recept. Det är bäst. Åh, vilka fina traditioner! Ja, det är viktigt att dela dem med våra elever. Välkommen till min trädgård, Anna. Tack, Erik. Det ser så grönt och fint ut här. Jag har odlat grönsaker här i 2 år nu. Vad odlar du mest? Här har jag tomater, gurkor och sallad. Tomaterna ser väldigt goda ut. Är de lätta att odla? Ja, men de behöver mycket sol och vatten. Jag vattnar dem varje morgon. Jag vill också odla tomater hemma i Malmö. Du behöver bara krukor och lite plats på balkongen. Vad är det där för växt bredvid gurkorna? Det är morötter. Vill du smaka en? Gärna! De ser så färska ut. Varsågod. Här får du en liten morot. Den är söt. Hemodlat smakar bäst. Ja, och det är ju nyttigt också. Odlar du blommor också eller bara grönsaker? Jag har några solrosor där borta.
De är så höga. Hur lång tid tar de att växa? Ungefär 3 månader från frö till blomma. Jag gillar att du blandar blommor och grönsaker. Det lockar bin och fjärilar till trädgården. Det visste jag inte. Smart idé. Vill du se mitt lilla växthus? Gärna. Vad odlar du där inne? Där har jag paprika och chili. De gillar värme. Odlar du ekologiskt? Ja, jag använder inga kemikalier alls. Det är bra för miljön. Är det svårt? Ja. Ibland kommer sniglar, men jag plockar dem för hand. Jag lär mig mycket av dig idag. Tack. Varsågod, Anna. Kom gärna och hjälp mig någon gång. Det gör jag gärna. Jag vill lära mig mer. God kväll. Kan jag hjälpa dig med något? Hej! Jag heter Sofia. Jag bor här i huset. Trevligt att träffa, Sofia. Jag heter Anders. Trevligt att träffa dig också, Anders. Du jobbar här som nattvakt, eller hur? Jag jobbar här varje natt mellan klockan 22 och 6. Det måste vara ganska lugnt på natten, eller? Oftast är det lugnt. Men ibland kommer det folk sent. Jag har aldrig träffat nattvakten förut. Vi är 2 vakter. Jag och min kollega Per. Kan ni se hela huset från ert kontor? Ja, vi har kameror överallt runt byggnaden. Det känns tryggt. Har ni haft problem någon gång? Nej, inte så ofta. Bara någon gång med glömda nycklar. Vad gör folk om de glömmer sina nycklar? Då ringer de på min telefon. Så hjälper jag dem in. Bra. Jag glömde faktiskt min nyckel en gång. Det hände många. Särskilt på fredagskvällar. Stannar du alltid nere vid entrén hela natten? Ibland går jag runt huset och kollar. Är det inte kallt på vintern? Jo, det blir kallt. Men vi har varma jackor och kaffe. Dricker du mycket kaffe då? Ja, nästan varje natt. Det håller mig vaken. Visste du att svenskar dricker näst mest kaffe i världen? Jag tror bara finländarna dricker mer. Har du varit nattvakt länge? Bara 1 år. Jag jobbade innan på en fabrik i Malmö. Tycker du om jobbet? Det är lugnt och man får träffa trevliga människor. Jag känner mig tryggare nu när jag vet vem du är. Tack! Hör gärna av dig om du behöver hjälp någon gång. Det ska jag göra. Ha en bra natt, Anders. Tack detsamma, Sofia. Sov gott. Vet du, Anna, när jag var liten trodde jag på troll. Verkligen? Var du rädd för trollen i skogen? Ja. Min mormor brukade berätta sagor om dem. Min farmor pratade alltid om tomtar i trädgården. Jag brukade leta efter små tomtar bland blommorna. Jag trodde att regnbågen var en bro till äventyr. Det
låter så magiskt. Trodde du på älvor också? Ja, jag la ut socker till dem på natten. Jag trodde att månen följde mig hem på kvällarna. Jag också. Och att stjärnorna var gamla kungars ögon. Det är en vacker tanke. I Sverige finns många sagor. Jag älskade att lyssna på berättelser om Näcken. Han som spelar fiol vid sjön. Och lockar folk. Ja! Min pappa sa alltid, gå inte för nära vattnet. Det påminner mig om Lucia-tåget med ljus i håret. Jag var alltid rädd att Lucia skulle tappa sitt ljus. Ja, det hände en gång på vår skola faktiskt. Favoritsagan var ändå John Blund, som ger drömmar. Jag försökte aldrig blunda ifall jag skulle missa honom. Minns du barna Hebenhös? Jag önskade leva med dem. Bygga kojor och jaga mammutar. Min bror trodde att lavar på stenen var trollragg. Jag trodde att det bodde små djur i alla stubbar. Det är roligt hur fantasin är så stark som barn. Verkligen. Allt känns större och mer spännande då. Nu uppskattar jag att höra barns egna berättelser. De är så kreativa. Ofta påhittigare än vuxna. Har du berättat några sagor för dina syskonbarn? Ja, de älskar historier om älgar och älvor. Svenska folktraditioner är så levande än idag. Ja, de gör barndomen speciell. Det är jag tacksam för. Jag också. Vilka fina minnen vi har från barndomen. Hej! Vilken fin katt du har. Vad heter den? Hej! Tack så mycket. Han heter Max. Max. Vilket gulligt namn. Gillar han promenader? Ja, faktiskt. Han är alltid nyfiken när vi är ute. Jag har aldrig sett en katt på promenad förut. Det är inte så vanligt i Sverige. Men det blir mer populärt. Brukar ni gå hit ofta till parken? Nästan varje dag. Om vädret är fint. Max verkar lugn. Springer han aldrig iväg? Nej, han gillar att utforska, men håller sig nära mig. Har du haft Max länge? Snart 4 år. Han kom från ett katthem i Uppsala. Vad fint att du adopterade honom. Tack! Jag tycker adoption är viktigt för djurens skull. Har Max alltid gillat koppel? Nej, i början var det konstigt för honom. Nu förstår han att det betyder äventyr. Jag funderar på att skaffa katt. Är de svåra att ha? Katter är självständiga, men de gillar rutiner. Det låter bra. Vad behöver man för att gå ut med en katt? Ett bra sele och lite tålamod. Och godis förstås. Godis funkar alltid. Varför valde du just Max? Han var busigast av
alla kattungar på katthemmet. Jag förstår. Hur gammal är han nu? Han fyller 5 år i september. Finns det många katter som Max i Uppsala? Ja, många katter söker nya hem där. Jag kanske åker till Uppsala i sommar då. Gör det. Det finns fina kaféer och museer också. Bra tips, tack. Har Max några kattvänner i parken? Inte direkt, men han nosar gärna på hundarna. De flesta hundar är lite förvånade över honom. Det kan jag tänka mig. Trevligt att prata med dig. Detsamma. Max hälsar också. Ha en fin dag. Vad skönt det är att sitta här i gräset, Anna. Ja, Erik. Solen värmer så härligt idag. Jag tog med jordgubbar och smörgåsar. Vill du smaka? Gärna. Jordgubbar hör sommaren till i Sverige. Precis. Och de är extra goda nu i juni. Vill du ha lite av salladen jag gjorde i morse? Ja, tack. Vad har du i salladen? Spenat, tomater, gurka och lite fetaost. Det låter fräscht. Jag gillar fetaost. Ska jag hälla upp lite saft till dig? Ja, gärna. Det är ju viktigt att dricka när det är varmt. Jag älskar picknick. Man kan bara slappna av ute. Det känns nästan som midsommarfest, eller hur? Vi borde haft en liten blomkrans också. Vet du att svenskar ofta firar midsommar med picknick? Ja, och dans runt midsommarstången. Hör du fåglarna? De låter extra glada idag. Ja, det är väl sommarens första riktiga picknick för dem också. Jag tror jag såg en koltrast där borta. Vad roligt! Koltrasten är Sveriges nationalfågel. Jag lärde mig det när jag var liten. Vill du ha en kaka till dessert? Ja, tack. Du bakade dem själv, eller hur? Ja, med kanel och kardemumma. Typiskt svenskt, va? Ja, kanelbullar är ju min favoritfika. Vi borde göra det här oftare, Erik. Absolut. Det ger en sån lugn känsla. Vill du ligga lite och titta på molnen? Varför inte? Det gjorde jag ofta som barn. Vad tycker du att molnen liknar idag? Den där ser ut som en älg, tycker jag. Ja, och där ser jag en blomma. Sverige är verkligen vackert på sommaren. Hej! Hur mår du idag, Amina? Hej Lars! Jag mår bra, tack. Och du? Jag mår också bra. Hur känns det att vara på skolan? Det känns spännande, men lite svårt ibland. Vad tycker du är svårt? Svenska språket känns svårt ibland. Du pratar redan bra svenska. Övar du mycket? Tack. Ja,
Jag försöker prata med mina klasskamrater. Bra. Det är viktigt att prata mycket. Varje dag. Jag vill bli bättre på att förstå när folk pratar fort. Det är vanligt. Du blir bättre med tiden. Jag hoppas det. Jag tycker om att läsa böcker på svenska. Vilken bok läser du nu? Jag läser Pippi Långstrump. Hon är rolig. Ja, Pippi är ju en svensk klassiker, skriven av Astrid Lindgren. Ja, jag tycker mycket om Astrid Lindgrens böcker. Har du fått nya vänner här i skolan? Ja, jag har 2 nya vänner från min klass. Vi pratar ofta tillsammans i biblioteket. Vad roligt! Känner du att du är en del av gruppen? Oftast, men ibland är jag lite blyg. Det är okej. Många känner så i början. Jag gillar att göra grupparbete. Då pratar vi mycket. Grupparbeten hjälper dig att träna språket mer. I mitt hemland har vi inte så mycket grupparbete. I Sverige tycker vi om att arbeta tillsammans. Det lär mig mycket om svenska traditioner också. Är det något särskilt du undrar över i skolan? Varför börjar lektionerna så tidigt på morgonen? Vi börjar tidigt för att hinna med många ämnen. Det var ovant först, men nu är jag van. Bra! Om du behöver hjälp kan du alltid fråga mig. Tack, Lars. Det känns tryggt att veta. Hej! Är det du som kör bussen idag? Hej! Ja, det stämmer. Jag heter Erik. Trevligt att träffas, Erik. Jag heter Anna. Hej, Anna. Vart ska du åka idag? Jag ska till centrum, till mitt jobb. Okej, då är du på rätt buss. Vi åker om 5 minuter. Perfekt! Är det alltid du som kör den här linjen? Nej, vi byter ibland. Men jag kör ofta på morgonen. Jag tar den här bussen nästan varje dag. Vad jobbar du med inne i centrum? Jag jobbar på ett café nära torget. Vad trevligt! Gillar du att jobba där? Ja, jag trivs bra. Det är mycket folk på morgonen. Jag dricker alltid kaffe innan mitt skift. Svenskt kaffe är bäst. Många älskar fika. Ja, fika är viktigt här i Sverige. Hur länge har du varit busschaufför? Jag har kört buss i nästan 10 år nu. Oj, det är länge. Tycker du om jobbet? Ja, mest. Jag träffar många olika människor. Är det svårt att köra så stor buss i stan? Det kan vara svårt ibland, särskilt på vintern. Ja, jag förstår. Vintrarna kan vara tuffa här. Ja, ibland måste bussen ha snökedjor. Använder ni ofta snökedjor i Stockholm? Inte så ofta, men ibland när det är mycket snö. Vad intressant! Jag visste inte det. Snart är det vår. Då blir det enklare att köra. Jag ser fram emot våren och solen. Jag också.
Passagerarna brukar ju vara så gladare då. Jag hoppas bussen blir full med glada människor idag. Det hoppas jag med. Nu ska vi strax åka. Tack för pratstunden, Erik. Tack själv, Anna. Ha en fin dag på jobbet. Vilket fint café, Sofia. Skönt att ta en paus. Ja, Anders. Jag älskar att sitta här och prata. Har du tänkt på vilka yrken som är mest otacksamma? Jag tror städare har det riktigt tufft. De jobbar hårt, men folk märker inte alltid. Ja, och sophämtare också. Ingen vill göra det jobbet. Det är sant, men deras jobb är jätteviktigt. Verkligen. Utan dem skulle städerna vara smutsiga. Sjuksköterskor har också ett svårt yrke ibland. De hjälper folk, men får sällan tillräckligt tack. Min syster jobbar på sjukhus. Hon är alltid trött. Men hon älskar sitt jobb, trots allt slit. Det är fint. Vilket jobb tycker du verkar coolast? Kanske pilot. De får resa till många länder. Ja, och astronaut måste vara ännu coolare. Sant. Men det är säkert väldigt svårt att bli det. Fotograf för National Geographic vore häftigt. Tänk att resa och ta bilder av djur och platser. Programmerare verkar också coolt nu för tiden. Ja, man kan jobba varifrån som helst ibland. Jag läste att Spotify startade i Stockholm. Många coola techjobb finns där nu. Sant. Min kusin jobbar med appar. Han gillar det. Men ibland drömmer jag om att vara konditor. Oj, baka tårtor och bröd varje dag. Låter gott. Ja, men de börjar jobba tidigt på morgonen. Det hade jag inte klarat. Jag är morgontrött. Jag med, faktiskt. Kanske bättre som barista. Det passar här i kaféet. Alltid god kaffe nära. Ja, och man får träffa många olika människor. Vissa yrken är otacksamma. Andra är ju drömjobb. Men alla jobb är viktiga på sitt sätt. Sant. Det är bra att tänka på ibland. Hej, jag heter Erik. Jag är tekniker från Telia. Hej Erik, hur kan jag hjälpa dig? Jag vill gärna prata om din internetanslutning. Du har nu ADSL, men vi kan installera fiber. Fiber? Vad betyder det för mig? Fiber är mycket snabbare och stabilare än ADSL. Är det dyrt att byta till fiber? Nej, installationen är ofta gratis just nu. Hur lång tid tar installationen? Det tar ungefär 2 timmar att installera. Behöver ni borra eller göra stora förändringar? Vi gör bara ett litet hål vid husväggen. Okej. Blir det strömavbrott under arbetet? Nej, det påverkar inte din el. Hur mycket snabbare blir internetet då?
Du kan få upp till 1000 jämfört med 24 på ADSL. Oj, det är stor skillnad faktiskt. Ja, och du kan streama och jobba hemifrån utan problem. Jag tittar ofta på SVT Play och Netflix. Då märker du verkligen skillnaden med fiber. Är det vanligt med fiber i Uppsala? Ja, nästan alla nya hus får fiber direkt. Och om jag flyttar, kan jag ta med det? Nej, men nästa hem har kanske fiber redan installerat. Kan jag ha samma telefonnummer som nu? Ja, ditt telefonnummer följer med över till fiber. Fungerar mitt gamla modem med fiber? Nej, vi ger dig ett nytt modem som passar till fiber. Måste jag vara hemma under installationen? Ja, vi behöver komma in för att koppla allt. Hur snart kan ni börja installera? Redan nästa vecka om det passar dig. Okej. Låter intressant. Hur går jag vidare? Jag kan boka tid åt dig nu om du vill. Ja, gör gärna det. Tack för informationen, Erik. Så, Emil, hur var ditt utbyte i Lund egentligen? Ja, det var verkligen spännande. Jag lärde mig mycket nytt. Berätta mer. Vad var det bästa med Lund? Jag älskade universitetet och alla studenttraditioner där. Studenttraditioner? Kan du ge ett exempel? Ja, till exempel var ju nationerna roliga mötesplatser. Man kan äta, studera och festa där med andra studenter. Oj, vad kul! Var bodde du under utbytet? Jag hade ett litet rum i ett studentboende nära centrum. Var rummet bekvämt? Var det många utbytesstudenter där? Ja, rummet var litet men mysigt. Många från olika länder. Vad åt du för mat där? Saknade du svensk mat? Ibland saknade jag kanelbullar. Men vi lagade mat tillsammans. Jag lärde mig laga italiensk och fransk mat av mina vänner. Spännande! Hur var lektionerna på universitetet? Undervisningen var interaktiv. Vi diskuterade ofta i små grupper. Var det svårt att förstå lärarna från början? Lite grann. Alla pratade snabbt. Men jag vande mig fort. Lund sägs ju ha Sveriges äldsta universitet. Visst? Ja, det grundades 1666. En stad med mycket historia. Hade du tid att resa runt Skåne? Ja, jag besökte Malmö och havet och så slottet i Helsingborg. Vilket äventyr! Träffade du många nya vänner? Många. Vi hade filmkvällar och fikade ofta tillsammans. Jag tror att jag kommer ha kvar kontakten länge. Låter underbart. Lärde du dig något oväntat? Ja, att svenskar verkligen älskar fika. Ja, det är sant. Vad saknar du mest från utbytet? Jag saknar vardagen där och alla spontana samtal med folk. Vill du göra ett utbyte igen?
Absolut. Om jag får chansen vill jag åka till Norge nästa gång. Det är inte långt bort. Ja. Kul att höra om din upplevelse. Tack, Anna. Jag tycker du borde testa ett utbyte också. Kanske gör jag det. Tack för inspirationen, Emil. Vilken fin utsikt vi har härifrån. Eller hur? Ja, verkligen. Vattnet glittrar så vackert i solen. Jag älskar att resa med färja. Det känns så rogivande. Jag också. Och luften här ute är så frisk. Brukar du ofta åka färja? Nej, inte så ofta. Det är bara när jag besöker Gotland. Gotland är så fint på sommaren. Ja, Visby med alla rosor är väldigt populärt. Visste du att Visby är en gammal Hansestad? Ja, det gör den väldigt speciell tycker jag. Jag hoppas vi ser några fåglar på vägen. Ser du där borta? Det är några måsar som flyger. Jag ser dem. De följer ofta efter färjorna. Ja, de väntar nog på att någon tappar lite bröd. Precis. Har du kameran med dig idag? Ja, faktiskt. Jag tänkte ta några bilder av havet. Bra idé. Kan du ta en bild på oss med havet bakom? Självklart. Vi kan fråga någon om hjälp om du vill. Ja, det låter bra. Det blir ett fint minne. Hur lång tid tar resan? Vet du det? Ungefär 3 timmar tror jag. Det går snabbt. Perfekt tid för att koppla av och titta på landskapet. Jag har tagit med en bok ifall jag blir uttråkad. Smart. Jag brukar alltid ta med fika. Vad har du för fika med dig då? Jag har kanelbullar och lite kaffe i en termos. Det låter gott. Kanelbullar är ju verkligen svenskt. Ja, vi svenskar älskar vår fika, eller hur? Absolut. Fika är dagens höjdpunkt för mig. Tycker du om att resa i Sverige? Ja, det finns så mycket vacker natur att upptäcka. Sverige har många öar. Har du varit på någon mer? Jag har varit på Öland en gång. Det var fantastiskt. Hej Lina, varför har du köpt den här boken om språk? Hej Erik. Jag vill börja lära mig spanska. Spanska? Vad spännande. Varför just spanska? Jag har alltid tyckt om hur spanska låter. Och det är världens näst mest talade språk. Ja, det är sant. Är det svårt att lära sig? Lite svårt, men också roligt. Orden är väldigt vackra. Känner du någon som talar spanska? Min kusin bor i Barcelona. Vi pratar ibland. Jag vill kunna prata med henne på hennes språk. Det är ett bra mål. Hur lär du dig? Jag går på en kvällskurs och lyssnar på musik. Lyssnar du också på spanska poddar? Ja, ibland. Jag tittar också på spanska filmer. Läraren är bra.
Ja, hon heter Ana och kommer från Madrid. Hon gör lektionerna roliga och enkla. Har du redan lärt dig några fraser? Ja, jag kan säga hej, presentera mig och fråga vägen. Imponerande. Kan du lära mig något? Visst. Buenos dias betyder god morgon. Det var lätt. Hur säger man tack? Man säger gracias. Enkelt, eller hur? Ja, väldigt enkelt. Planerar du att resa dit? Ja, jag vill åka till Spanien nästa år. Då är det perfekt att kunna språket. Ja, och det öppnar dörrar till nya kulturer. Visste du att spanskan har många ord från arabiskan? Nej, det visste jag inte. Det är intressant. Brukar du sitta här och plugga? Ja, jag gillar att studera här i bokhandeln. Det är tyst och mysigt med alla böcker omkring. Ja, jag kan förstå det. Kanske borde jag prova också. Absolut! Att lära sig språk är bra för hjärnan. Hej Erik! Hur känns det efter din första jobbvecka? Hej mamma! Det känns faktiskt riktigt bra. Vad roligt att höra! Var du nervös första dagen? Ja, väldigt nervös. Men kollegorna var snälla. Så bra! Berätta, vad fick du göra första dagen? Jag fick träffa hela teamet och fick en rundtur. Fick du något särskilt ansvar direkt? Ja, jag hjälper till med kundservice och svarar på mejl. Det låter spännande. Är det mycket att göra? Det är ganska mycket, men jag lär mig varje dag. Har du lärt känna några nya vänner på jobbet? Ja, jag brukar äta lunch med Anna och Johan. Vad trevligt! Pratar ni mycket under lunchen? Ja, vi pratar om allt möjligt, som resor och mat. Det är viktigt med bra stämning på jobbet. Ja, absolut. Alla verkar glada och hjälpsamma. Hur lång tid tar det att åka till jobbet? Det tar bara 20 minuter med tunnelbana. Det är ju snabbt. Då slipper du stressa på morgonen. Ja, det är skönt. Jag kan till och med cykla ibland. I Stockholm cyklar många till jobbet på sommaren. Ja, och det finns många cykelvägar här nära oss. Får du jobba hemifrån ibland? Nej, inte än. Men kanske efter provanställningen. Det är vanligt i Sverige med flexibel arbetstid nu. Ja, chefen sa att det kan bli aktuellt senare. Bra att höra! Hur känns det att bo själv nu då? Jag trivs. Men ibland saknar jag dina middagar. Du är alltid välkommen hem på söndagsmiddag. Tack, mamma. Kanske kommer jag redan nästa helg. Vad kul! Då lagar jag din favoriträtt, köttbullar. Det ser jag fram emot. Vi ses snart, mamma. Vi ses snart, Erik. Ta hand om dig på jobbet. Hej, Anna. Hur var det på dansklubben igår? Hej, Erik!
Det var så roligt. Mycket folk och bra musik. Vad härligt! Vilken dans provade du? Jag testade salsa för första gången. Oj, det låter svårt. Var det svårt att lära sig stegen? I början var det svårt, men läraren var väldigt snäll. Han visade oss steg för steg, så det gick bra. Dansade du med någon? Ja, jag dansade med en kille som heter Johan. Han dansar ofta här i Uppsala. Känner du många där eller var de flesta nya ansikten? De flesta var nya, men alla var väldigt vänliga. Jag har hört att dans förbättrar balansen mycket. Ja, det stämmer. Och man får bra kondition också. Kul! Har klubben danskurser varje vecka? Ja, varje onsdag och lördag har de olika kurser. Vilken musik spelades mest? Det var blandat. Mest latinomusik och lite pop. Jag älskade när de spelade bailando. Hur länge höll du på att dansa? Jag dansade i 2 timmar. Jag var helt slut efteråt. Det är bra träning. Ska du gå dit igen? Ja, absolut. Kanske redan nästa vecka. Kan jag följa med nästa gång? Gärna. Det vore kul om du också vågar prova. Jag har 2 vänsterfötter. Men jag försöker gärna. Ingen fara. Alla börjar någonstans. Tror du att jag också kan lära mig salsa? Ja, läraren sa att alla kan lära sig, om de vill. Hur många var ni i gruppen? Vi var ungefär 10 personer, så det kändes lagom. Lärde ni er några roliga danssteg? Ja, jag kan visa dig om du vill. Ja, tack. Det vore jätteroligt. Då bestämmer vi en dag och dansar lite tillsammans. God morgon. Väntar du också på att tobaksaffärer ska öppna? Ja, god morgon. Jag behöver köpa cigaretter till min man. Jaha. Jag röker själv ibland. Brukar du handla här ofta? Ja, nästan varje vecka. Det är nära mitt hem. Jag bor också i närheten. På Götgatan faktiskt. Oj, då är vi nästan grannar. Jag bor på Södermalm. Vad roligt! Stockholm är inte så stort ibland. Nej, verkligen inte. Har du väntat länge här idag? Nej, bara några minuter. Affären öppnar snart tror jag. Jag hoppas det. Det är lite kallt ute på morgonen. Ja, det känns alltid kyligt innan solen kommer upp. Visst. I Sverige öppnar tobaksaffärer ofta klockan 8. Precis. Men ibland är de sena på måndagar. Ja, måndagar är tunga för alla. Har du alltid rökt? Eller började du nyligen? Jag röker inte själv, men min man gör det. Förstår. Jag borde kanske sluta. Det är dyrt nu för tiden. Ja, tobaksskatten i Sverige är ganska hög. Jag vet.
Det är nästan billigare att resa till Finland. Ja, men det är nog bättre för hälsan att sluta. Du har rätt. Det är svårt ibland, men jag försöker. Fint. Kanske kan nikotintuggummi hjälpa dig? Sant. De säljer sånt här också, tror jag. Ja, och ibland finns det gratisbroschyrer om att sluta röka. Det är bra. Sverige vill ju att färre ska röka. Många försöker snusa istället. Det är vanligt här. Ja, snus är väldigt svenskt. Har din man testat snus? Nej, han tycker inte om smaken riktigt. Jag förstår. Själv har jag provat några gånger. Där öppnar de. Äntligen. Dags att gå in. Ja, äntligen. Ha en fortsatt trevlig dag. Tack detsamma. Ha en bra dag du också. Hej Anna. Har du en minut? Kan jag fråga dig något? Hej Erik. Självklart. Vad kan jag hjälpa dig med? Jag ska åka bort till Göteborg i 5 dagar. Skulle du kunna vattna mina blommor under tiden? Ja, det kan jag göra. Hur ofta behöver de vatten? De flesta behöver lite vatten varannan dag. Ska jag vattna alla blommor? Även de på balkongen? Ja, speciellt de på balkongen om det är soligt. Inga problem. Har du en vattenkanna som jag kan använda? Ja, den står bredvid dörren ut till balkongen. Perfekt. Då hittar jag den lätt. Är det något mer? Kan du också titta till min katt, Maja? Såklart. Vad behöver jag göra för Maja? Hon behöver mat morgon och kväll. Maten finns i köket. Ska jag ge henne vatten också varje dag? Ja, precis. Och se till att hon har rent i sin låda. Okej, det ordnar jag. Är Maja skygg eller lekfull? Maja är ganska lekfull. Hon gillar små bollar. Åh, det låter roligt. Jag kan leka lite med henne. Tack snälla. Vet du förresten att katter i Sverige ofta är innekatter? Ja, jag har hört det. Det är för att skydda dem från trafik. Just det. Maja går aldrig ut, så passa dörren noga. Jag lovar att vara försiktig. Hur länge är du borta? Jag kommer hem på söndag kväll. Vill du att jag öppnar fönstren ibland för frisk luft? Ja, gärna lite grann. Men bara om du är hemma. Absolut. Vill du att jag skickar bilder på Maja ibland? Ja, det vore kul. Jag kanske saknar henne annars. Ingen fara. Jag tar hand om allt här hemma. Du är en fantastisk granne, Anna. Tack så mycket. Det är bara trevligt att kunna hjälpa till. Säg till om du behöver något tillbaka någon gång. Det lovar jag. Trevlig resa till Göteborg, Erik. Hej! Såg du den lilla katten där borta? Ja, den ser faktiskt lite rädd ut. Stackars liten. Den kanske har gått vilse. Ska vi försöka hjälpa den? Ja, absolut.
Tycker du den verkar tam? Den har inget halsband, tror jag. Jag undrar om någon i närheten saknar sin katt. Vi kan fråga grannarna, eller hur? Bra idé! I Sverige har många katter namnbrickor. Men den här verkar inte ha någon. Den kanske är hungrig. Ska vi ge lite vatten? Jag har en liten skål i min väska faktiskt. Vad snällt. Vad tror du att vi ska göra sedan? Vi kan ta ett foto och sätta upp lappar. Ja, det gör folk ofta i Stockholm. Om djur försvinner. Och så kan vi lägga ut bilden i en Facebookgrupp. Bra. Kanske någon känner igen katten där. Den ser ut att vara ung. Tycker du inte? Jo, och pälsen är lite smutsig, stackarn. Kanske har den varit ute hela natten. Ja, det är ganska vanligt att katter går vilse ibland. Jag hoppas ägaren hittar den snart. Vill du hålla den så tar jag ett foto. Ja, självklart. Kom här, lilla vän. Du är bra med djur, märker jag. Tack! Jag hade en katt när jag var liten. Vad hette den? Hon hette Maja och var svart och vit. Fint namn. Den här katten har fina ögon. Ja, så blå. De ser nästan ut som sjöar. Det påminner om Lapplands vackra natur, faktiskt. Ska vi nu fråga de närmaste husen om någon saknar en katt? Ja, det låter som en plan. Vi börjar där borta. Oj, förlåt. Jag såg det inte vid korsningen. Ingen fara. Tur att det bara var en liten stöt. Är du okej? Behöver du hjälp med något? Ja, jag mår bra. Hur är det med dig? Jag är också okej, tack. Det var verkligen oväntat. Ja, ibland händer det tyvärr. Bor du här i närheten? Jag bor i Sollentuna. Och du? Jag kommer från Täby. Jag körde hem från jobbet. Jag hämtade min dotter från skolan. Var hon i bilen? Gick det bra med henne? Nej, hon är hos sin pappa idag. Skönt att höra. Det kunde ha varit värre. Ja, verkligen. Ska vi titta på bilarna? Bra idé. Jag ser en liten repa på min stötfångare. Min bil verkar okej. Bara lite smutsig här. Det var tur. I Sverige måste man ha försäkring. Ja, jag har bilförsäkring hos Folksam. Jag också. Det gör allt lite enklare. Ska vi byta telefonnummer ifall något dyker upp? Ja, det är nog bäst. Här är mitt nummer. 07013345667. Tack. Mitt nummer är 073 234 5678. Vill du att vi anmäler det till försäkringen? Jag tror inte det är nödvändigt. Det är så lite skada. Det håller jag med om. Vi kan se hur det ser ut imorgon.
Brukar du köra här ofta? Ja, jag jobbar i närheten så jag kör här varje dag. I Stockholm kör man ibland mycket bil. Ja, och ibland är det mycket trafik. Speciellt på vintern. Har du dubbdäck på bilen? Ja, svenska vintrar kräver bra däck. Det är sant. Säkerhet är viktigast. Jag är glad att vi kunde prata lugnt om det här. Jag med. Det är bäst att lösa saker vänligt. Ha en fin dag nu. Hoppas resten av dagen går bra. Tack detsamma. Kör försiktigt hem. Vilket fint uppträdande barnen gör idag. Ja, jag håller med. Min dotter Emma är så nervös. Min son Oscar är också med på scenen. Han spelar trummor. Jag såg honom. Han ser så stolt ut där uppe. Det är hans första gång på scen. Ja, han har övat mycket hemma. Emma har sjungit låten flera gånger i vardagsrummet. Vad kul! Musik är så viktigt för barnens utveckling. Verkligen. Och det är roligt att hela skolan är med. Har du varit med på skolans julbasar också? Ja, förra året bakade jag bullar till kaféet. Jag tycker att gemenskapen i skolan är fantastisk. Absolut. Jag lärde känna flera andra föräldrar där. Oskar ser ut att trivas. Har han många vänner? Ja, han leker ofta med Axel och Viktor efter skolan. Emma gillar att pyssla på fritids. De har så många aktiviteter. Visst är det bra. Svensk skola satsar mycket på kreativitet. Ja, jag tycker att de gör det jättebra här i Göteborg. Har Emma alltid gått på den här skolan? Nej, vi flyttade hit från Uppsala för 2 år sedan. Oj, var det svårt för henne att byta skola? Lite i början, men lärarna var väldigt stöttande. Det märks på barnen att de känner sig trygga. Jag håller med. Och lärarna är så engagerade. Efter föreställningen ska vi fira med glass. Och ni? Emma vill gärna äta pizza. Hennes favoritmat. Det låter gott. Härlig tradition efter skolavslutningen. Känner du till Lucia-firandet i december? Ja, det är speciellt. Barnen sjunger Lucia-sånger med ljus. Jag älskar det. Det är så stämningsfullt och svenskt. Nu är det Emmas tur på scen. Hon ser så koncentrerad ut. Jag är så stolt. Hoppas hon vågar titta upp mot publiken. Det går säkert bra. De växer av såna här upplevelser. Verkligen. Det är så fint att se deras glädje. Hej! Är du också på väg någonstans? Hej! Ja, jag väntar på mitt flyg till Göteborg. Kul! Jag ska till Stockholm. Har du lång väntetid? Jag har en 4 timmars mellanlandning här. Oj, det är ganska länge. Vad brukar du göra då? Jag brukar läsa eller titta på folk. Och du? Jag gillar att prata med nya människor. Som nu.
Det är trevligt. Är du svensk? Ja, jag är från Malmö. Men jag jobbar i Uppsala. Vad intressant. Jag är från Borås. Reser du ofta med flyg? Nej, inte så ofta. Mest ibland när jag ska hälsa på släkt. Du då? Flyger du mycket? Ganska ofta, eftersom jag har familj i olika städer. Ja, det måste vara jobbigt. Har du något resetips? Ta alltid med en vattenflaska och lite snacks. Bra tips! Vad gillar du mest med att resa? Att träffa nya människor och se nya platser. Jag tycker också om att upptäcka nya kaféer. Har du något favoritresemål i Sverige? Jag älskar Stockholm på sommaren. Det är så vackert. Ja, och Skansen är roligt för både vuxna och barn. Visst. Känner du till att Skansen är ett friluftsmuseum? Ja, det är faktiskt världens äldsta av sitt slag. Ja, jag lärde mig det förra året när jag var där. Kul! Brukar du resa ensam eller med någon? Vanligtvis själv, men ibland tillsammans med en väninna. Jag reser gärna själv också. Det känns fritt. Ja, men ibland kan det bli lite ensamt på flygplatsen. Så sant. Då är det tur att man kan träffa nya vänner. Precis. Tiden går faktiskt fort när man pratar så här. Verkligen. Snart är det dags att gå till gaten. Det ser ut som mitt flyg snart går. Ha en trevlig resa. Tack detsamma. Hoppas vi ses igen någon gång. Vad tänker du på, Erik? Du ser fundersam ut. Jag har fått ett jobberbjudande från Göteborg. Oj, det låter spännande. Vad är det för jobb? Det är som tekniker på ett företag som heter Nordel. Vill du arbeta där? Jag vet inte. Det är långt bort från Uppsala. Det är sant. Men Göteborg är en fin stad. Ja, och jag gillar havet där. Kommer jobbet med bra villkor? Ja, lönen är helt okej och det är fasta arbetstider. Det är viktigt. Får du hjälp med boende? De skulle hjälpa mig att hitta bostad. Det låter bra. När måste du svara? Ja, jag har 5 dagar på mig att bestämma mig. Vad tvekar du mest över? Att lämna vänner och familj här. Det förstår jag. Men det är bara 5 timmar med tåg. Ja, och det finns nattåg också. Sverige har bra tågförbindelser mellan städer. Sant. Men tänk om jag blir ensam där? Du är ju social, Erik. Du lär ju snabbt känna nya människor. Det hoppas jag. Göteborg har ju många studenter. Det finns många aktiviteter och föreningar där. Jag skulle kunna börja med någon sport igen. Bra idé! Sport är ju också ett sätt att få vänner. Men tänk om jobbet inte är rätt för mig. Du kan alltid söka nytt jobb
om det inte känns bra. Att våga prova nya saker är också att växa. Kanske har du rätt. Jag kan alltid komma hem på besök. Vi kommer alltid finnas här för dig. Tack, mamma. Det känns tryggt att höra. Vill du prata mer om det över en kopp te? Ja, gärna. Det hjälper att prata med dig. Hej Erik. Det var min första natt i fjällstuga igår. Hej Anna! Oj, hur kändes det? Var du nervös? Jag är lite nervös, men mestadels nyfiken och glad. Hade du en fin utsikt från sovrummet? Ja, fönstret visade fjällen och massor av snö. Det var så fridfullt där inne. Var det kallt på natten? Jag har hört att det kan vara kyligt. Ja, det var faktiskt rätt kallt. Jag sov med 2 filtar och ullstrumpor. Bra att du tog varma kläder. Låg du i en våningssäng? Ja, jag hade en överbädd. Det knakade lite ibland. Det hör nog till äventyret. Träffade du andra vandrare? Ja, faktiskt. Ett par från Stockholm och en familj från Umeå. Vi åt middag tillsammans vid långbordet. Vad mysigt. Lagade ni maten på vedspis? Ja, det gjorde vi. Maten smakade gott efter vandringen. Finns det alltid stugvärdar på fjällstugor? Inte alltid, men vår stuga hade en snäll stugvärd. Han berättade om gamla fjälltraditioner. Det låter spännande. Vad lärde du dig? Jag lärde mig att samer har använt fjällstugor länge. De flyttade renar och använde stugorna för skydd. Intressant. Fanns det el i stugan? Nej, bara stearinljus och ficklampor. Ja, det är charmigt. Han får koppla av från mobilen. Ja, jag glömde nästan tiden. Vi berättade historier om fjället innan vi somnade. Jag minns när jag sov i fjällstuga för första gången. Jag hörde vinden vina utanför, men inne var det varmt. Ja, jag hörde också vinden. Det kändes tryggt där inne. Nästa gång vill jag stanna fler nätter. Det tycker jag. Fjällen bjuder alltid på nya upplevelser. Tack för tipsen, Erik. Jag vill gärna göra det igen. Du är alltid välkommen med på nästa fjällturarna. Hej Johan. Har du tänkt på att odla grönsaker hemma? Hej Anna. Nej, faktiskt inte. Är det svårt att börja? Nej, det är ganska lätt. Man behöver bara lite jord och frön. Vilka grönsaker kan jag odla här i Uppsala? Morötter, sallad och potatis växer bra här. Tomater också. Men de gillar värme. Ja, jag gillar tomater. Behöver de mycket sol? Ja, de trivs bäst i solen. Hur ofta ska man vattna en grönsaksträdgård? Ungefär varje dag. Särskilt på sommaren.
Det låter jobbigt, men roligt också. Absolut. Det är avkopplande att arbeta i trädgården. Tar det lång tid innan man kan skörda? Det beror på grönsaken. Sallad växer ju snabbt. Morötter tar några månader, men det är värt det. Får man mycket grönsaker eller bara lite? Man får lagom mycket. Perfekt för en familj. Blir det billigare än att köpa i affären? Ja, och så slipper du bekämpningsmedel. Det är bra. Jag vill ha rena, färska grönsaker. Visste du att många svenskar odlar själva? Det är populärt, speciellt bland äldre. Det känns hemtrevligt. Kan barn hjälpa till också? Ja, de kan ju plantera frön och plocka grönsaker. Vad behöver jag för att börja idag? Du behöver jord, krukor och några frön. Du kan till exempel börja med att odla några kryddor på balkongen. Koriander och basilika gillar jag mycket. De växer bra i små lådor på altanen. Kan man odla under vintern också? Det är svårare här, men vissa örter funkar inomhus. Det låter spännande. Ska vi prova tillsammans? Absolut, det vore kul. Vi kan börja i helgen. Det känns spännande att göra vår första resa med husbilen. Ja, pappa. Jag har längtat efter det här äventyret. Minns du vad vi packade ner innan vi åkte? Vi packade mat, kläder och mina favoritböcker. Du glömde nästan att ta med ficklampan. Ja, tur att du kom ihåg den, Lisa. Vart ska vi köra först, tycker du? Jag tänkte vi börjar i Småland och ser glasbruket. Vad spännande! Jag vill se hur man blåser glas. Sverige har många kända glasbruk. Många ligger i Småland. Kan vi stanna vid en sjö och bada också? Självklart. Vi parkerar vid en fin sjö ikväll. Det ska bli kul att laga mat i husbilen. Ja, det är som ett litet kök på hjul. Hur fungerar duschen här inne egentligen? Man måste spara på vattnet, så håll duschen kort. På campingplatser kan vi fylla på vatten. Kan vi ha picknick framför husbilen då? Ja, vi tar ut bordet och sitter i solen. Jag hoppas på fint väder hela veckan. Jag kollade vädret. Det ser soligt ut i Kalmar. Vad är det bästa med att resa med husbil? Man är fri. Vi kan stanna där vi vill och sova var som helst. Det låter mysigt. Får man tända en lägereld? Ibland, men bara där det är tillåtet. Vi kan fråga på plats. Jag vill sitta ute på kvällen och titta på stjärnor. Vi tar med filtar och kakao. Det blir perfekt. Har du gjort en husbilsresa förut? När jag var liten reste vi till Dalarna med husbil. Vi vandrade, fiskade och plockade blåbär.
Jag vill också plocka bär. Kanske hittar vi kantareller. Ja, om vi har tur. Sverige är ju känt för sin allemansrätt. Vad betyder allemansrätt? Det betyder att alla får vara i naturen. Men man ska vara rädd om den. Hej Elin! Hur var din tågresa i natt? Hej Oskar. Det var faktiskt väldigt spännande. Var det bekvämt i kupén? Ja, mycket. Min sovplats var mjuk och ren. Ja, jag delade kupé med 2 andra resenärer. Kände du dem innan? Nej, vi träffades på tåget. En av dem var från Göteborg, den andra från Malmö. Var de trevliga? Ja, vi pratade hela kvällen och skrattade mycket. Hade du svårt att somna? Lite i början, men tågets rörelse gjorde mig sömnig. Vad åt du till middag? Jag köpte köttbullar i restaurangvagnen. Där fanns också kaffe och kanelsnäcka. Låter gott. Fanns det wifi på tåget? Ja, men det var långsamt ibland. Såg du något fint ut genom fönstret? Ja, vi passerade många små städer och skogar. Stjärnorna var väldigt klara över Småland. Var det läskigt på natten? Nej, det var snarare mysigt och lugnt. Det kändes som ett litet rullande hotell. Visste du att nattåg är populära i Sverige? Verkligen. Jag förstår varför nu. Jag har hört man kan resa till Narvik med nattåg. Ja, det vill jag prova nästa gång. Landet ser så vackert ut från tåget. Var slutade din resa? I Stockholm central. Där mötte min syster mig. Skönt att höra. Kommer du åka nattåg igen? Absolut. Det är ett äventyr på räls. Vill du åka med nästa gång? Gärna. Det vore roligt med sällskap. Grattis till ditt första eget kök, Emma. Tack, pappa. Jag är så glad för min nya lägenhet. Ja. Jag ser att du har köpt en diskmaskin. Ja, jag tröttnade på att diska för hand varje dag. Det förstår jag. Diskmaskiner sparar mycket tid. Den är inte så stor, men perfekt för mig. Hur valde du vilken modell du ville ha? Jag läste om olika modeller på internet och jämförde priser. Många skrev att den här är energieffektiv. Det är smart. Elpriserna är ganska höga nu. Exakt. Dessutom är den ganska tyst. Det är skönt. Man vill ju inte bli störd av buller. Just det. Titta, den har en snabbprogram också. Det är ju bra om du har lite disk och vill spara tid. Visste du att nästan alla svenskar har diskmaskin? Ja, jag tror det är vanligt här. Det är bekvämt. Jag valde en vit modell, så den passar med köket.
Det ser snyggt ut. Har du lärt dig hur man använder den? Ja, jag läste manualen. Det verkar ganska enkelt. Bra att veta. Du måste komma ihåg att fylla på salt. Ja, och sköljmedel också. Eller hur? Precis. Då håller sig glasen skinande rena. Jag gillar att spara vatten. Diskmaskiner gör det bättre. Det är sant. Maskinen drar mindre vatten än handdisk. Och mindre tid. Nu kan jag slappna av efter maten. Det unnar jag dig. Kommer du ihåg första gången vi fick en? Nej! Berätta! Vi bodde i Malmö. Jag och din mamma var så nöjda. Det kändes så modernt då. Nu känns det nästan som ett måste, tycker jag. Tiderna förändras. Teknik gör livet enklare. Jag håller med. Vill du hjälpa mig starta den första gången? Såklart. Det blir roligt. Och vi slipper diska för hand. Vilket fint verktygsrum du har, Erik. Tack, Lina. Jag älskar att snickra här. Har du alltid varit duktig på att bygga saker? Inte alls. Jag lärde mig av morfar i Örebro. Åh, vad mysigt. Berätta mer om det. När jag var liten hjälpte jag honom i hans gamla verkstad. Vi byggde fågelholkar, lagade stolar och målade möbler. Så roligt. Vilket var ditt första projekt? En liten låda för skruvar och spik. Använder du den lådan än idag? Ja, den står faktiskt här på hyllan fortfarande. Jätteroligt. Morfar måste ha varit tålmodig. Ja, verkligen. Han sa alltid, mät 2 gånger, såga 1 gång. Bra råd. Han låter klok. Brukar du ge vidare hans tips? Absolut. Jag visar gärna mina syskonbarn hur man gör. Vad gillar de mest att bygga? De älskar att bygga små bilar av träbitar. Det påminner om gamla slöjtimmar i skolan. Ja, exakt. Slöjd är ett viktigt skolämne i Sverige. Jag brukade sy kuddfodral istället. Det är också kreativt. Alla kan lära sig något i verkstaden. Vad tycker du är svårast när du snickrar? Att få saker att passa perfekt, det kräver tålamod. Behöver man många verktyg? Man klarar sig med hammare, såg, borr och skruvmejsel. Har du något favoritprojekt du gjort? Mitt favoritskap är bokhyllan vid fönstret. Ja, den tog veckor. Den ser stabil ut. Morfar skulle vara stolt. Ja, jag hoppas det. Han lärde mig också om säkerhet. Är något särskilt att tänka på? Alltid skyddsglasögon när man borrar och sågar. Bra tips. Tack för att du delar med dig, Erik. Tack själv, Lina. Nästa gång kan vi bygga något ihop.
Hej! Behöver du hjälp med att hitta en madrass? Hej! Ja, jag har ont i ryggen och söker något bekvämt. Jag förstår. Vilken typ av madrass har du nu? Jag har en gammal ressortmadrass från när jag bodde i Malmö. Okej. Hur länge har du haft ont i ryggen? Ungefär ett halvår. Värst på morgonen. En bra madrass kan göra stor skillnad. Har du provat Memory Foam tidigare? Nej, faktiskt inte. Vad är speciellt med det? Memory Foam formar sig efter kroppen och ger bra stöd. Det låter intressant. Finns det olika fastheter? Ja, vi har både mjuka och fasta modeller. Många med ryggproblem föredrar en lite fastare madrass. Jag tror att jag behöver något fastare, faktiskt. Då rekommenderar jag vår björkmadrass. Varför kallas den björk? Björk betyder björk, ett träd som är vanligt i Sverige. Namnet för tankarna till svensk miljö och god standard. Intressant. Får jag provligga den här madrassen? Självklart! Ta av jackan och känn efter i några minuter. Tack! Oj, den känns väldigt annorlunda mot min gamla säng. Det tar ofta lite tid att vänja sig vid en ny madrass. Behöver jag en speciell kudde också för ryggen? En ergonomisk kudde kan hjälpa mycket mot smärta. Vill du att jag visar några kuddar som passar till madrassen? Ja, gärna. Jag sover ju helst på sida. Då rekommenderar jag en lite tjockare kudde för nackstödet. Bra. Nej, det visste jag inte. Tack för tipset. Visste du att svenskar byter madrass var 10:e år? Nej, det visste jag inte. Min är nog 12 år gammal. Då är det verkligen dags att byta. För bättre sömn. Ja, det känns så. Jag tror att jag testar din rekommendation. Jättebra! Vill du ha hjälp med beställningen här och nu? Hej! Behöver du hjälp att hitta något speciellt idag? Hej! Ja, jag vill gärna plantera ett fruktträd i trädgården. Vad trevligt! Har du tänkt på vilken sorts frukt du vill ha? Jag är osäker. Jag gillar både äpplen och päron. Båda är bra val. Har du mycket sol i din trädgård? Ja, platsen där jag vill plantera får mycket sol. Perfekt! Fruktträd trivs bäst där det är soligt. Hur stor plats har du till trädet? Jag har ungefär 5 meter till grannen. Det räcker för de flesta sorters fruktträd. Bra. Behöver trädet mycket vatten? I början ska du vattna ofta, särskilt på sommaren. Okej, hur ofta ungefär? 2-3 gånger i veckan första året. Räcker. Förstår. Hur lång tid tar det innan trädet ger frukt? Oftast får du frukt efter 2-3 år. Det låter fint. Kan jag plantera trädet nu på våren?
Ja, våren är en perfekt tid att plantera fruktträd. Finns det olika sorter av äppelträd? Ja, vi har både svenska sorter och internationella. Svenska sorten Aroma är populär här i Uppsala. Jag har hört om Aroma. Är den lätt att sköta? Ja, den är tålig och ger goda äpplen på hösten. Hur hög blir ett sådant träd? Ett aromaträd blir ungefär 4 meter högt. Det passar. Behöver det beskäras ofta? Lite beskärning varje vår hjälper trädet att må bra. Du kan också fråga oss om beskärning när det är dags. Tack! Kan jag plantera det direkt i jorden? Ja, men blanda gärna jorden med kompost först. Okej. Kompost gör alltså jorden bättre. Precis. Kompost ger näring så trädet växer sig starkt. Tack för all hjälp. Jag tar gärna ett aromaäppelträd. Det gör ett bra val. Jag hjälper dig att välja ett fint exemplar. Så, Sofia, hur känns det att vara på Nilen för första gången? Det är fantastiskt, Erik. Allt är så annorlunda här. Berätta, vad har du sett hittills? Vi åkte förbi små byar och såg många palmer längs floden. Människorna vinkade till oss från stranden. Så trevligt! Var det varmt idag? Ja, det är mycket varmare än i Stockholm. Hur känns det att resa med båt? Det är lugnt och avslappnande. Jag älskar utsikten. Vattnet är blått och solen skiner nästan hela tiden. Åt du något speciellt på båten? Ja, jag provade falafel och egyptiskt bröd. Jättegott! Visste du att Nilfloden är världens längsta flod? Nej, jag visste inte det. Hur lång är den? Den är över 6600 kilometer lång. Oj, det är verkligen långt. Vi ser så mycket från båten. Såg du några djur ute vid floden? Ja, jag såg några fåglar och till och med en kamel på land. Har ni stannat vid några städer? Vi stannade i Luxor igår. Templet där var imponerande. Jag har hört om Karnak-templet. Besökte du det? Ja, det var enormt med så många gamla pelare. Folk säger att Egypten är som ett stort museum. Det stämmer. Historien finns överallt här. Hur är folket på båten med dig? Alla är vänliga och hjälpsamma. Jag har pratat med flera. Saknar du något hemifrån? Kanske svenskt kaffe. Men annars trivs jag bra. När slutar kryssningen? Vi är tillbaka i Kairo om 3 dagar. Jag vill inte att resan ska ta slut. Du får visa mig bilder när du kommer hem.
självklart. Det är så vackert att jag tar foton hela tiden. Jag är glad för din skull, Sofia. Njut av resan. Tack, Erik. Jag berättar mer när vi ses igen. Hej, Sofia. Hur gör man en riktigt bra picknick? Hej, Emil! Först, välj en fin plats, som här i parken. Ja, det är jättefint här. Vad ska man ta med sig? Mat, förstås. Små smörgåsar är alltid populära. Man kan också ta med frukt. Det är fräscht. Jag älskar jordgubbar. Passar det för en picknick? Ja, visst. Jordgubbar är ju klassiskt svenskt till sommaren. Ska man ha något att dricka också? Absolut. Juice, mineralvatten eller kanske hemgjord saft. Ska man tänka på något mer? En filt att sitta på är viktigt. Och kanske servetter. Och bestick. Är det nödvändigt? Det beror på maten. Men plastbesticken var bra. Vad säger du om att ta med kaffe i en termos? Det är en toppenidé. Svenskar gillar fika. Man kan också baka kanelbullar. De är enkla att ta med. Bra tips. Vad gör man om det blir dåligt väder? Ta med ett paraply. Eller välj en dag med sol. Finns det några roliga spel att ta med? Ja, kubb är ju ett väldigt svenskt utomhusspel. Jag har spelat kubb hos min kusin i Göteborg. Kul! Man kan också ta med kortlek eller frisbee. Vad gör man med skräpet efteråt? Man tar hem allt. Det är viktigt att hålla rent i naturen. Är det okej att grilla här i parken? Inte alltid. Man måste kolla med kommunen först. Tack för alla råd, Sofia. Ska vi planera en picknick till helgen? Ja, gärna. Jag kan fixa bullar och juice. Jag tar med smörgåsar och frukt då. Perfekt. Glöm inte filten och kubbspelet. Det blir säkert mysigt. Svensk sommar är bäst ute. Jag håller med. Det här blir en fantastisk dag. Hej! Välkommen till vårt gym. Jag heter Anna. Hej Anna. Tack så mycket. Jag heter Erik. Är din första gång på ett gym? Ja, det är faktiskt min allra första gång. Det är spännande. Hur fick du veta om oss? Min vän Johan tränar här och rekommenderade er. Vad roligt! Vi har många olika träningsmöjligheter. Här ser du konditionsmaskinerna. Löpband, cyklar. Och där borta, är det fria vikter? Ja, precis. Hantlar, skivstänger och kettlebells. Får jag träna själv eller finns det instruktörer? Vi har alltid personal här, mellan 7 och 20, på vardagar. Vill du ha ett personligt träningsprogram? Ja, gärna. Jag vill lära mig använda maskinerna rätt. Bra.
Säkerhet är viktigt när man styrketränar. Vi kan boka en tid för introduktion med en tränare. Perfekt! Finns det gruppträning också? Ja, vi har yoga, spinning och corepass flera gånger i veckan. Jag har alltid velat testa yoga. Passar det nybörjare? Absolut. Vår instruktör Maria är jätteduktig och pedagogisk. Vad kostar medlemskapet per månad? Det kostar 399 kronor i månaden. Utan bindningstid. Låter rimligt. Kan jag använda alla delar av gymmet? Ja, allt ingår. Bastun är mycket populär. Särskilt på vintern. Bastu är typiskt svenskt. Jag har aldrig provat. Du kommer att gilla det. Perfekt efter träning för att slappna av. Hur gör jag för att boka pass? Du kan boka i vår app eller här i receptionen. Vill du att jag visar hur maskinerna fungerar nu? Ja, tack. Det vore toppen. Jag vill lära mig direkt. Vi börjar med löpbandet. Tryck bara på den gröna knappen. Okej, det verkar lätt. Hur länge rekommenderar du att springa? Det kan vara bra att starta med en kortare stund. Till exempel 10 minuter. När du känner dig bekväm kan du lägga till lite mer tid varje gång. Tack för hjälpen, Anna. Jag ser fram emot att börja. Hej! Jag vill beställa en tårta till ett födelsedagskalas. Hej och välkommen! Vad trevligt! Vad heter du? Jag heter Erik. Min dotter fyller år på lördag. Åh, grattis till henne! Hur gammal blir hon? Hon blir 7 år. Det är en speciell dag för oss. Vad roligt! Vilken sorts tårta vill du beställa? Har ni chokladtårta med jordgubbar? Ja, det har vi. Det är en populär kombination. Bra. Kan jag få en tårta för 10 personer? Självklart. Vill du ha någon dekoration på tårtan? Kanske en liten prinsesskrona. Min dotter gillar sagor. Så gulligt. Vi kan göra en sockerprinsesskrona ovanpå. Det låter jättebra. Kan ni skriva hennes namn också? Absolut. Vad heter din dotter? Hon heter Maja. Då skriver vi grattis Maja på tårtan. Perfekt. Hur mycket kostar det? En sådan tårta kostar 320 kronor. Okej. Det är ett bra pris. När kan jag hämta det? Du kan hämta den på lördag från klockan 9. Tack. Har ni några svenska bakelser också? Ja, vi har kanelbullar och prinsesstårta varje dag. Prinsesstårta är faktiskt Sveriges mest kända tårta. Ja, nästan alla älskar ju prinsesstårta här. Jag tar också 2 kanelbullar att ta med mig idag. Givetvis. Vill du ha dem i en påse? Ja, tack. Vad kostar bullarna? 2 bullar kostar 28 kronor.
totalt. Tack. Kan jag betala med kort? Ja, vi tar både kort och Swish. Perfekt. Jag betalar med kort då. Tack så mycket, Erik. Vi ses på lördag. Tack. Ha en fin dag. Hej! Kan jag hjälpa dig med något speciellt idag? Hej. Ja, jag vill måla om mitt sovrum hemma. Vad kul! Vilken färg tänker du dig? Nej, jag vet inte. Något lugnt. Kanske blått eller grönt. Bra val! De är populära för sovrum i Sverige. Vilket märke rekommenderar du för väggarna? Vi har Jotun och Beckers. Båda är väldigt bra. Behöver jag grundfärg före jag målar? Om väggen är mörk eller smutsig, ja, det är bäst. Okej, tack. Hur stor burk behöver jag till 15 kvadrat? En burk på 2,5 liter räcker oftast till 2 lager. Målar du även taket eller bara väggarna? Bara väggarna den här gången, tror jag. Då räcker det. Vill du ha matt eller blank färg? Vad är skillnaden? Matt färg döljer små fel bättre. Blank är lättare att torka. Jag tar nog matt färg då. Bra val! Har du penslar och rollers hemma? Nej, jag har inget alls. Vad behöver jag? Du behöver en roller, pensel för kanter och en färgtråg. Glöm inte maskeringstejpen för att skydda lister och hörn. Bra tips! Hur lång tid tar det för färgen att torka? Cirka 4 timmar. Men vänta helst över natten för andra lagret. Kan man öppna fönster när man målar? Ja, gärna. Det hjälper att färgen torkar snabbare. Visste du att i Sverige byter många färg 1 gång per år? Nej, det visste jag inte. Varför så ofta? Vi tycker om att förnya hemma och följa trender. Jag förstår. Har ni färgprover att ta med hem? Ja, här finns små burkar du kan testa på väggen. Perfekt. Då testar jag hemma innan jag bestämmer mig. Säg till om du behöver råd. Lycka till med sovrummet! Tack så mycket för hjälpen. Ha en bra dag. Tack detsamma. Välkommen tillbaka till oss i Uppsala. Hej! Jag skulle vilja veta mer om era hotellpaket. Hej och välkommen. Självklart kan jag hjälpa dig. Vi har 3 olika paket. Bas, komfort och premium. Vad ingår i baspaketet? Baspaketet inkluderar bara rummet och gratis wifi. Okej. Vad är skillnaden med komfortpaketet? Komfortpaketet, det har frukostbuffé och sen utcheckning. Vad kostar komfortpaketet per natt? Det kostar 200 kronor mer än baspaketet. Och premiumpaketet då?
Premium inkluderar middag, spa och utsikt över sjön. Man får även gratis parkering med Premium. Det låter lyxigt. Är spat stort? Ja, det är ett av de största spaanläggningarna i regionen. Finns det någon rabatt om man stannar flera nätter? Ja, du får 10% rabatt om du bokar minst 3 nätter. Vilken tid serveras frukosten i komfort och premium? Frukosten serveras mellan 7 och 10 varje morgon. Kan man få vegetariska alternativ till frukost? Ja, vi har alltid vegetariska alternativ. Vad är typiskt svensk frukost här? Vi serverar till exempel knäckebröd och sill. Oj, sill till frukost. Intressant. Ja, det är ganska vanligt i Sverige. Kan man uppgradera sitt paket efter incheckning? Självklart. Säg bara till i receptionen så ordnar vi det. Finns det aktiviteter i närheten av hotellet? Ja, man kan promenera längs sjön eller låna cykel. Erbjuder ni guidningar i staden? Vi hjälper gärna till att boka en guidad tur om du vill. Vilket paket brukar gästerna välja mest? Komfort är populärast. Men många uppskattar premium. Särskilt på sommaren, när spat är extra fint. Jag funderar faktiskt på premiumpaketet. Vad roligt! Vill du boka för flera nätter? Ja, jag vill boka 3 nätter med premium, tack. Perfekt! Jag hjälper dig direkt. Hej! Visst är det fint väder för att arbeta i trädgården? Verkligen. Det känns som en perfekt dag för odling. Det här är faktiskt mitt första grönsaksland. Åh, vad roligt! Vad har du planterat här? Jag har sått morötter, sallad och rädisor. Och där borta växer lite potatis. Vad spännande! Har du odlat innan? Nej, aldrig. Jag lär mig mycket varje dag. Det sägs att jordgubbar trivs bra i Sverige. Ja, nästa år vill jag prova att odla jordgubbar också. Har du haft några problem med skadedjur? Några sniglar, men jag plockar bort dem varje kväll. Jag har hört att kaffe mot sniglar kan fungera. Intressant. Det måste jag testa. Tack för tipset. Hur ofta vattnar du grönsakerna? Jag vattnar dem varje morgon. Speciellt när det är soligt. Har du själv haft odling någon gång? Ja, när jag var barn odlade vi tomater i Växjö. De blev alltid extra goda på sensommaren. Jag hoppas mina grönsaker smakar gott i höst. Det är något speciellt med att äta egen skörd. Ja, det känns faktiskt riktigt härligt. Har du låtit barn eller grannar hjälpa till? Min systerdotter hjälpte mig att plantera salladen. Vad mysigt. Det blir roligare när man är flera. Ja,
Och det är ju lärorikt för barn att se saker växa. Visste du att allemansrätten låter oss plocka vilda bär? Ja, Sverige är fantastiskt så. Man kan plocka blåbär överallt. I år ska jag också gå ut i skogen och leta svamp. Hoppas du hittar kantareller. De är en svensk favorit. Tack! Men först väntar jag på min egen skörd här. Lycka till med odlingen. Hoppas du får mycket att skörda. Tack så mycket. Det var trevligt att prata med dig. Hej Anna! Kan du hjälpa mig med att planera en resa? Självklart, Erik. Vill du resa billigt, eller hur? Ja, jag har liten budget. Men vill ändå resa någonstans. Bra idé. Vart vill du åka? Har du några platser i åtanke? Ja, fundera på Köpenhamn eller Oslo. Vad tycker du? Köpenhamn är nära och kan vara billigt med tåg. Oslo är lite dyrare, men mycket vacker. Hur bokar man billiga biljetter till Köpenhamn? Kolla på SJ:s hemsida. Där finns ibland billiga tågbiljetter. Bra tips! Finns det billiga hotell i staden? Ett vandrarhem är ofta billigare än hotell. Du kan också hitta billiga rum på Airbnb. Jag har aldrig bott på vandrarhem. Hur fungerar det? Man delar rum med andra resenärer. Det är lite som ett internat. Perfekt för att träffa nya människor. Kul! Hur gör man med mat för att spara pengar? Köp mat i mataffärer istället för att äta ute hela tiden. Smart. Finns det billiga saker att göra i Köpenhamn? Ja, till exempel är det gratis att gå i botaniska trädgården. Strosa runt i Nyhamn och titta på färgglada hus är också gratis. Jag älskar att fotografera. Är det okej där? Ja, absolut. Många fotografer gillar Nyhamn. Hur tar man sig runt billigt i staden? Hyrcyklar är både populära och billiga i Köpenhamn. Ja, bra idé. Kan jag fråga, hur gör du när du reser billigt? Jag planerar alltid i förväg och undviker högsäsong. Jag kollar också efter gratis evenemang och museer. Det låter smart. Vet du ett bra museum i Köpenhamn? Nationalmuseet har gratis inträde för unga under 18 år. Synd att jag är äldre. Men tack för tipset ändå. Ingen fara. Det finns ofta rabatter för studenter och pensionärer. Jag ska fråga om rabatter. Tack för alla råden. Varsågod, Erik. Lycka till med resan och ta många fina bilder. Hej, Erik. Hur var din första semester med hyrd lägenhet? Hej Anna! Det var spännande och lite nervöst i början. Berätta! Var hyrde du lägenheten? Jag hyrde en liten stuga i Smögen vid kusten. Smögen. Så vackert på sommaren. Var det dyrt?
Inte så farligt. Jag hittade ett bra erbjudande online. Var det svårt att boka? Jag är alltid lite osäker. Nej, det gick ganska lätt. Allt var på svenska. Vad kul! Hur såg stugan ut? Den var mysig. Med ett litet kök och en stor soffa. Det fanns också en uteplats med utsikt över havet. Wow! Blev du nöjd med sängen? Ja, sängen var mjuk och bekväm. Men jag sov gott varje natt. Hade du några problem under vistelsen? Vattnet i duschen blev kallt ibland. Men annars var allt bra. Kunde du laga mat där? Ja, jag lagade fisk. Och det var supergott. Fångade du fisken själv? Nej, jag köpte den på torgmarknaden i Smögen. Det är populärt med fiskmarknader i Bohuslän. Ja, och skaldjurssoppa var deras specialitet. Fick du träffa några lokala? Ja, grannarna var jättetrevliga och gav bra tips. Pratade du mycket svenska med dem? Ja, och de hjälpte mig också med språket ibland. Låter som en bra chans att öva svenska. Verkligen. Jag lärde mig några nya ord också. Hade du med dig allt du behövde? Ja, men jag glömde min laddare. Fick köpa en ny. Det händer alltid när man reser. Sant. Men annars gick det smidigt. Rekommendera stället. Jag vill också prova att hyra någon gång. Gör det. Det känns nästan som att bo där på riktigt. Tack för tipsen, Erik. Nu är jag mindre nervös inför min första gång. Hej! Välkommen till vårt camping. Hur kan jag hjälpa dig? Hej! Jag vill boka en plats för 2 nätter, tack. Absolut. Vill du ha plats med el eller utan el? Med el. Tack, vi har en husvagn. Vad bra! Hur många personer är ni totalt? Vi är 2 vuxna och 1 barn. Okej, då skriver jag in det. Vad heter du? Jag heter Anna Lindberg. Tack, Anna. Kan jag få ditt telefonnummer? Ja, det är 0701 2345 67. Tack så mycket. Behöver ni hyra sängkläder? Nej tack, vi har egna sängkläder med oss. Perfekt. Incheckning är från klockan 15. Bra! Finns det en lekplats på området? Ja, en liten lekplats finns nära receptionen. Vi har också en minigolfbana om ni vill spela. Åh, vad roligt! Det gillar min son säkert. Bra. Frukost finns att köpa i kaféet varje morgon. Vad kostar frukosten per person? Det kostar 60 kronor för vuxna och 35 för barn. Tack! Finns det dusch och toalett nära vår plats? Ja, servicehuset ligger ju bara 50 meter bort. Toppen! Får vi grilla vid husvagnen?
Ja, men tänk på att alltid använda grillplatsen. Det ska vi göra. Hur betalar jag för platsen? Du kan betala med kort eller Swish i receptionen. Jag betalar gärna med kort nu direkt. Självklart. Här är din nyckel till bommen vid infarten. Öppettiderna i receptionen är 8-20 varje dag. Vad bra! Finns det något speciellt att veta om området? Ja, älg kan ibland synas på morgonen, nära skogen. Oj, vad spännande! Det har vi aldrig sett förut. Då hoppas vi att ni får en riktig naturupplevelse här. Tack så mycket för hjälpen och all information. Varsågod. Välkomna och ha en fin vistelse, Anna. Hej. Kan jag fråga om menyn? Självklart. Hur kan jag hjälpa dig idag? Jag ser 2 rätter som verkar lika. Vad är skillnaden? Vilka rätter menar du? Laxpasta och fiskgryta. Båda med lax. Är de olika? Ja, laxpasta det är pasta med gräddsås och laxbitar. Fiskgrytan är mer som en soppa med olika fiskar. Haha! Är det potatis i fiskgrytan? Ja, potatis, morötter och purjolök också. Har fiskgrytan räkor också? Nej, bara lax, torsk och grönsaker. Och vad innehåller laxpastan för sås? En krämig vit sås med dill och citron. Det låter gott. Serveras det bröd till rätterna? Till fiskgrytan får du nybakat bröd. Till laxpastan är det bara sallad vid sidan. Vilken rekommenderar du? Fiskgrytan är ju mer traditionell i Sverige. Men laxpastan är också populär bland gäster. Finns det något speciellt med laxen? Vi använder alltid färsk-lax från Vänern. Jag har hört att Vänern är Sveriges största sjö. Ja, det är sant. Och fisken därifrån är mycket god. Serveras något typiskt svenskt till rätterna? Ofta lägger vi lite färsk dill på toppen. Kan man få lingonsylt till maten? Nej, det är mer vanligt till köttbullar. Tack för hjälpen. Jag tror jag tar fiskgrytan. Ett bra val. Vill du ha lite extra bröd till? Ja, gärna. Kan jag också få vatten? Absolut. Jag kommer med vatten och bröd snart. Tack så mycket. Du är väldigt hjälpsam. Tack själv. Det är bara roligt att hjälpa till. Hej Anna. Har du någonsin åkt taxi utomlands? Ja, några gånger. Vad har du tagit taxi? Senast var jag i Berlin. Deras taxibilar är i bula. Intressant. Här i Sverige är taxibilar oftast vita. Ja, jag tycker svenska taxibilar känns rena och trygga. Håller med.
Hur var det att åka taxi i Berlin då? Det var enkelt, men chauffören pratade bara tyska. Oj, var det svårt att förklara vart du skulle? Lite, men jag visade adressen på mobilen. Smart. I Spanien var mina taxiupplevelser annorlunda. Där kör många väldigt fort, nästan som i en film. Jag förstår. Gillar du att åka taxi utomlands? Det är smidigt, men ibland blir det dyrt. Ja, särskilt i London. Deras svarta taxibilar är ju kända. Jag har sett dem på film. Har du åkt en sån? Ja, och förarna där kan verkligen hela staden utantill. Det är imponerande. Här tar jag oftast bussen. Jag också. Men ibland är taxi nödvändigt i nya städer. I Paris använde jag en app för att boka taxin. Det kändes tryggare än att vinka in en på gatan. Appar gör det mycket lättare, även i Stockholm. Har du varit med om något konstigt i en taxi? En gång i Prag körde chauffören fel 2 gånger. Oj då! Kände du dig orolig? Lite, men han var snäll och jag kom fram till slut. Det låter som ett äventyr. Jag vill testa taxi i Japan. Där är taxibilen ofta väldigt rena och tysta. Och dörrarna öppnas automatiskt, det tycker jag är kul. Ja, det är en cool detalj tycker jag också. Så många skillnader mellan taxiresor i världen. Ja, det är spännande att upptäcka nya saker så här. Nästa gång vi reser ska vi testa en lokal taxi tillsammans. Absolut. Det ser jag fram emot, Anna. Hej, jag har just checkat in. Vilka tjänster finns här? Hej och välkommen. Vi har frukostbuffé varje morgon. Trevligt. Ingår frukosten eller kostar det extra? Frukosten ingår i rumspriset för alla gäster. Bra att veta. Finns det också ett gym i hotellet? Ja, det finns ett gym på 3:e våningen. Öppet dygnet runt. Perfekt! Erbjuder ni några spabehandlingar? Vi har en liten spa-avdelning med bastu och massage. Jag älskar bastu. Är bastun populär i Sverige? Ja, svenskar tycker mycket om att gå i bastu. Speciellt vintertid. Intressant. Finns det wifi på rummet också? Jaha, gratis wifi finns på hela hotellet och i alla rum. Tack. Finns det någon bra restaurang i närheten? Hotellets restaurang serverar svensk husmanskost och pizzor. Vad rekommenderar du från menyn? Köttbullar med potatismås. Det är en klassisk rätt här. Mums! Kan jag boka bord till ikväll då? Självklart. Jag bokar gärna ett bord åt dig klockan 19. Tack. Har ni också room service? Ja, det går bra att beställa mat eller dryck till rummet. Finns det tvättservice om jag behöver tvätta kläder? Vi erbjuder tvättservice.
Lämna bara kläderna i receptionen. Vad finns det för sevärdheter nära hotellet? Gamla stan ligger 10 minuters promenad härifrån. Det låter härligt. Har ni några kartor över staden? Ja. Här är en karta och en liten guide på svenska och engelska. Tack så mycket. Hur sent är receptionen öppen? Vi har öppet dygnet runt. Du kan alltid fråga oss om hjälp. Det är tryggt att veta. Kan jag väcka samtalet imorgon bitti? Absolut. Bara säg vilken tid du vill vakna. 7:00, tack. Finns det cyklar att hyra här? Ja, vi hyr ut cyklar. Det är ett bra sätt att upptäcka staden. Tack för informationen. Alltså, alla verkar så vänliga här. Tack själv. Vi gör vårt bästa för att du ska trivas. Hej, kan du hjälpa mig med min mobiltelefon? Hej, självklart. Vad har hänt med din telefon? Jag tappade den på trottoaren. Skärmen är helt trasig. Jag förstår. Kan jag titta på telefonen? Ja, här är den. Skärmen fungerar knappt alls. Okej. Det ser ut som skärmen måste bytas ut. Vilken modell är det? En Samsung eller en iPhone? Det är en iPhone 12, köpt i Malmö förra året. Bra. Vi har vanligtvis skärmar till iPhone 12 i lager. Hur mycket kommer det att kosta att byta skärmen? Det kostar 1800 kronor för både delarna och jobbet. Hur lång tid tar det att laga den? Det brukar ta ungefär 2 timmar om allt går bra. Blir det någon garanti på den nya skärmen? Ja, vi ger 3 månaders garanti på alla våra reparationer. Jag har många bilder på telefonen. Försvinner de? Nej, vi rör inte innehållet. Alla bilder ska vara kvar. Det låter bra. Jag har viktiga kontakter också. Om du vill kan jag hjälpa dig att säkerhetskopiera dem. Hur är kvaliteten på era skärmar? Vi använder bara originaldelar eller A-klassskärmar. Kan jag vänta här medan ni lagar telefonen? Tyvärr har vi ingen vänthörna, men köpcentret är ju nära. Okej, jag kan gå och ta en kaffe under tiden. Tar ni kort eller bara kontanter som betalning? Vi accepterar både kort och Swish. Kontant går också. Får man ett kvitto efter reparationen? Självklart. Du får alltid kvitto med garantin. Hur ofta lagar ni iPhones här i Lund? Nästan varje dag. iPhones är väldigt populära här. Vad händer om det tar längre tid än 2 timmar? Då ringer vi dig så snart mobilen är färdig. Finns det risk att information försvinner ändå? Det händer mycket sällan. Men säkerhetskopiera är bäst. Okej, då lämnar jag in den nu. Tack för hjälpen. Tack själv. Välkommen tillbaka om 2 timmar. Hej, jag heter Erik. Hur kan jag hjälpa dig idag? Hej Erik. Jag vill öppna ett nytt bankkonto.
Vad roligt! Ska det vara ett privatkonto eller företagskonto? Ett privatkonto. Vilka alternativ har ni? Vi har bas, plus och premiumkonton. Vill du höra mer? Ja, vad är skillnaden mellan bas och plus? Bas är gratis, men har en uttagsgräns på 10 000 kronor per månad. Plus kostar 49 kronor i månaden och har högre uttagsgräns. Finns det någon särskild gräns för kortbetalning? Nej, med pluskonto kan du betala upp till 50 000 kronor. Kan jag använda kortet utomlands? Ja, båda konton fungerar utomlands, men avgifterna skiljer sig. Vad är avgiften för att ta ut pengar i utlandet? Bas tar ut 35 kronor per uttag, plus bara 15 kronor. Hur ser det ut med valutaomvandling? Vi tar 1,5% valutaväxlingsavgift på alla kortköp. Har ni en mobilapp för att hantera kontot? Ja, vi har en app där du kan se saldo och göra överföringar. Kan jag sätta en egen limit för köp i appen? Ja, det går. Du kan ändra gränser för både uttag och köp. Om jag hamnar på minus, vad händer då? Med pluskonto har du en övertrasseringsgräns på 2 000 kronor. Baskontot har inte den funktionen tyvärr. Måste jag ha bank-id för appen? Ja, bank-id behövs för säker inloggning och betalningar. Kan jag få hjälp att installera appen på min mobil? Självklart. Vi hjälper ofta kunder här på kontoret. Har ni kontaktlösa kort? Ja, alla nya kort är kontaktlösa. Väldigt smidigt. Vilka banker samarbetar ni med för Swish? Vi samarbetar med de flesta svenska banker för Swish. Hur lång tid tar det att öppna ett konto? Det går ofta på under 15 minuter och blir klar här. Får jag mitt kort med en gång? Vi skickar ut det inom 2 vardagar. Hem till dig. Bra att veta. Vad behövs för legitimation? Ett svenskt ID-kort, pass eller körkort räcker. Tack för all information, Erik. Mycket tydligt. Du är välkommen, Anna. Vi hjälper dig när du är redo. Hej! Ursäkta, kan jag fråga dig en sak? Hej! Självklart. Hur kan jag hjälpa dig? Jag är lite tidig. Kan jag lämna mina väskor här? Självklart. Våra gäster får alltid lämna bagage här. Vad bra. Jag vill gå på en promenad i stan. Vilken bra idé! Varifrån kommer du? Jag kommer från Göteborg. Det är första gången här. Välkommen till Stockholm då. Har du varit i Gamla stan? Nej, inte än. Kan du rekommendera något att se? Absolut. Det finns många mysiga kaféer och små butiker. Tack för tipset. När kan jag checka in senare? Du kan checka in efter klockan 15. Perfekt. Behöver du mitt namn för bagaget?
Ja, gärna. Vad heter du? Jag heter Elin Andersson. Tack, Elin. Jag märker dina väskor nu. Hur många väskor kan jag lämna här? Du får lämna upp till 3 väskor gratis. Perfekt. Jag har bara 2. Här är de. Tack. Jag ställer dem i vårt bagagerum. Finns det något jag borde tänka på om bagaget? Ta med värdesaker med dig. Vi tar inget ansvar för dem. Det är bra att veta. Tack för påminnelsen. Varsågod. Vill du ha en karta över stan också? Ja, gärna. Det vore jättebra. Här är en karta. Och några tips om museer också. Tack så mycket. Gäller frukosten imorgon? Ja, frukost serveras mellan 7 och 10 varje morgon. Bra att veta. Är det något traditionellt att prova? Smaka gärna vår gravlax eller kanelbullar. De är populära. Det låter gott. Jag ser fram emot det. Trevlig promenad, Elin. Kom tillbaka när du vill. Tack så mycket. Vi ses senare. Hej, Anna! Hur var din resa till det där speciella hotellet? Hej Erik. Det var fantastiskt. Hotellet var verkligen unikt. Berätta mer. Var låg hotellet någonstans? Det låg i en liten by nära Uppsala. Mitt i skogen. Oj, låter mysigt. Hur såg rummet ut? Rummet var som en liten stuga med runda fönster. Allt var byggt av trä och dekorerat med levande växter. Levande växter? Det låter grönt och lantligt. Ja, och det fanns en hängmatta inne i rummet. Wow! Har du sovit i hängmattan? Jag provade, men sängen var skönare faktiskt. Vad gjorde du på hotellet på kvällen? Jag satt vid brasan och drack varm choklad. De spelade lugn musik från svenska artister. Vilken trevlig detalj! Fanns det något annat speciellt? Ja, hotellet hade ett litet bibliotek fyllt av deckare. Jag läste en bok av Camilla Läckberg där. Jag gillar också hennes böcker. Vad åt du till middag? De bjöd på hemlagad soppa och nybakt bröd. Det känns som typisk svensk mat, eller hur? Ja, och till efterrätt fick vi blåbärspaj. Blåbär. Det är så vanligt i svenska skogar. Precis! Kocken plockade bären på morgonen. Hade hotellet något roligt tema? Ja, varje rum hade namn efter en svensk saga. Jag bodde i tomterummet, fullt av små röda tomtar. Vilken rolig idé! Fanns det något spa eller bastu? Det fanns en bastu utomhus med utsikt över sjön. Bastubad är ju väldigt svenskt. Provade du det? Ja, och sen hoppade jag i den kalla sjön efteråt.
Du är modig. Skulle du vilja åka dit igen? Absolut! Nästa gång följer du med mig, Erik. Hej! Kan du köra mig till Gamla stan, tack? Hej! Självklart. Gamla stan är mycket populärt bland turister. Ja, jag har det. Vad brukar folk göra där? Många går på mysiga kaféer och tittar på gamla hus. Låter trevligt. Finns det några kända sevärdheter där? Ja, Stockholms slott ligger där. Det är ju mycket känt. Oj. Har du själv varit där inne? Ja, några gånger. Kungens vaktbyten är roliga att se. Det måste jag prova. Vad mer brukar turister gilla? Vasamuseet är mycket populärt. Där finns ett gammalt skepp. Ja, Vasaskeppet. Jag har hört om det. Är det nära Gamla stan? Det är inte så långt. Kanske 10 minuter med bil. Bra att veta. Finns det fina parker i Stockholm? Absolut. Djurgården är en stor och vacker park. Perfekt. Det låter mysigt. För en promenad. Många besöker också Skansen, ett friluftsmuseum på Djurgården. Vad kan man se på Skansen? Gamla svenska hus, djur och folkdräkter från olika tider. Tack för tipsen. Jag vill prova allt. Det finns också många båtturer runt staden. Hur länge varar en båttur? Vanligtvis en timme eller 2. Man ser mycket av Stockholm då. Det ska jag prova. Vad tycker du själv bäst om? Jag gillar att fika på små kaféer i stan. Fika. Det är ju typiskt svenskt. Vad brukar du ta till kaffet? Jag älskar kanelbullar. Det är en klassiker här. Jag vill smaka kanelbulle idag. Du kommer att älska det. Särskilt på ett mysigt café. Har du något favoritcafé att rekommendera? Café Kronan vid Stortorget. Det är populärt, både bland turister och lokalbor. Tack! Det är mitt första besök i Sverige. Jag är så nyfiken. Du gör rätt i att upptäcka staden. Stockholm har mycket att bjuda på. Hej, ursäkta mig. Kan du hjälpa mig? Hej! Självklart. Vad undrar du över? Jag ska resa till Göteborg. Vet du vilket spår mitt tåg går från? Självklart. Visar du mig din biljett? Här är den. Avgång klockan 11. Tåget till Göteborg går från spår 5 idag. Är det långt dit från här? Nej, spår 5 är precis här bakom hörnet. Vad bra! Vet du om det finns wifi på tåget? Ja, de flesta SJ-tåg har gratis wifi. Perfekt! Jag behöver jobba lite under resan. Du loggar in med koden som finns på ditt säte. Har tåget också eluttag? Min mobil behöver laddas. Ja, det finns uttag vid varje plats i andra klass.
Det är jättebra. Jag reser ofta och det saknas ibland. Sverige satsar mycket på moderna tåg. Bra att veta. Vet du om det finns någon kiosk här? Ja, det finns en Pressbyrån precis bredvid spår 5. Pressbyrån. Vad säljer de där? Du hittar smörgåsar, dryck, frukt och kaffe där. Toppen. Är det öppet nu? Ja, de har öppet från tidig morgon till sen kväll. Bra. Jag är lite hungrig innan resan. Du kan också köpa mat och dryck på tåget. Har tåget en bistrovagn? Ja, tåget har en liten bistro mitt i tåget. Det låter trevligt. Serverar de kaffe där? Absolut. Och kanelbullar också. Ett måste i Sverige. Jag älskar kanelbullar. Kanske provar jag en. Det tycker jag. Kanelbullens dag är den 4 oktober. Vad roligt! Det visste jag inte. Nu vet du. Är det något mer jag kan hjälpa dig med? Nej, tack så mycket för hjälpen. Ha en bra dag. Trevlig resa till Göteborg. Och hoppas du får en fin dag. Hej! Ursäkta mig. Får jag fråga om maten? Självklart. Vad vill du veta? Jag har några allergier. Finns det nötter i rätterna? Nej, vi använder inte nötter i dagens meny. Okej. Och laktos? Jag tål inte mjölkprodukter så bra. Vi har laktosfria alternativ om du vill. Det låter bra. Vilka rätter är laktosfria? Salladen och kycklingen, de är laktosfria idag. Perfekt. Hur lång är väntetiden på maten? Just nu tar det cirka 20 minuter att få maten. Det passar bra för mig. Jag är inte så hungrig än. Vill du beställa nu eller vänta lite till? Jag kan beställa nu. Jag tar salladen, tack. Toppen. Vill du ha bröd till? Det är också laktosfritt. Ja, gärna en skiva bröd också. Jag skriver upp det. Vill du dricka något? Ett glas vatten, tack. Kommer om en liten stund. Om jag inte orkar äta upp allt, kan jag ta hem maten? Absolut. Vi har lådor för att ta med rester. Tack. Det är bra. Jag gillar inte att slänga mat. Det är klokt. I Sverige försöker vi minska matsvinn. Det visste jag inte. Det är en fin idé. Ja, många restauranger erbjuder take-away-lådor. Praktiskt. Kan jag betala med kort sen? Ja, vi tar både kort och Swish. Bra. Jag har Swish. Hur mycket kostar salladen? Salladen kostar 110 kronor. Perfekt. Tack så mycket för all hjälp. Ingen orsak. Jag kommer strax med maten. Jag ser fram emot att smaka. Tack igen. Varsågod och ha en trevlig måltid.